Titta, vad gör båten? Där! Båten! Ja, vad gör båten? Där! Båten! Ska han stanna här? Titta på den. Ja, titta. Stor båt det var. Båten! Ska du vinka till båten då? Ska du vinka till båten? Titta på den. Där är båten! Ja, där är han. Titta på den! Ja. Titta på den! Titta. Titta, nu backar han. Ser du? Titta. Båten! Nej. Titta! Nu är båten. Nu är båten. Nu är båten. Nu åker båten. Nu är båten. Hej då båten. Nu är båten. Hej då. Nu är båten borta. Nu är båten borta. Borta. Nu är det ingen båt kvar. Ja, det kommer en till båt där borta. Ska du vinka till de båtarna också? De hör inte det, de är så långt borta.